Tjenare. Ute här en söndag eftermiddag lite grann i garaget och bara kolla läget lite grann och vill prova på ett par saker. Jag har kommit över min farsas gamla svets, lånat hem den och vill se om jag kan få ihop två plåtar. Gick ju sisådär. Vi ska packa upp ett par paket. Ja, men häng med här för vi ser vad som blir utav det här. Farsans gamla MIG-svets. Jag hann inte komma så långt innan svetshuven, eller vad säger man? Skyddsmasken. Gick åt pipan. Mina försök till svetsningar. Jag har fått plåten till att sitta fast, men det är allt annat än snyggt. Den där tycker jag i och för sig blev rätt bra. Problemet blev sen bara att jag lyckades det här munstycket, eller vad man ska säga, den här koppargrejen där tråden kommer ut i, den blev förstörd på något vis. Jag hade inte tillräckligt hög matning på tråden. Så när jag kom ner här så blev det bara en stor klump. Naturligtvis då försökte jag fila ner den, men den blev väldigt liten. Jag har ett hål, men jag vet inte vad vi ska göra med den. Jag tror jag ger upp det här försöket just nu och får skaffa en ny sån här och så en mask som sitter lite bättre, så kan vi fortsätta och öva svetsningar efter det. Hur som helst, det var jäkligt roligt. Resultaten, nej. Det ser ju för jävligt ut. Men vad kul det var. Har du aldrig svetsat förut? Prova. Du kan inte lyckas sämre än vad jag gjorde. Vi bryter där. Ja, men då tar vi väl och börjar titta lite på vad som är inhandlat. Börja med att spara in de här. Tre stycken dubbla... Ja, vad ska man säga? Det är ju lysrör, fast LED. 2x24 watt. Tanken. Jag sätter den längs med på varje sida, så får jag ljus på sidan om vare sig det är bilen eller motorcykeln. Idag har jag ju bara två stycken 36 watt utav, det är bara ett rör i varje. Det här ger ju absolut inget ljus alls. Den tredje kommer att sättas upp här ovanför arbetsbänken. Och det var ju rätt bra pris på den racken också. Verktygsboden hade de för... fan var det? 350 kronor. Som hittat. Såg ni min video som jag gjorde när vi åkte en söndagstur till Biltema Jula? Det var ju den här hyllan jag köpte som jag inte har paketerat upp. Förutom det då så har jag här bakom vart du köpte riktiga hyllplan. Som jag ska ha till ett projekt inomhus lite senare. Igår var vi även en liten tur till Ullared. Jag har ju blivit med Ryobi. En cirkelsåg. Till mitt inomhusprojekt sen. Kommer en test på den. Även ett par, eller ett par, en sån här blyertspanna. Så man slipper de här gamla hedliga, vad har vi dem? Så man slipper de här gamla hedliga. Får ut spetsen, nya spetsar, kan dessutom, du kan dessutom fila dem. Det heter inte fila dem, vässa dem. Du kan vässa spetsen. Det kommer att bli
ett lyft. Ett lyft för hemmasnickaren. Våran järniga outlet som vi hade i Alingsås, de har ju stängt ner. Vi var där, shoppade. 70% de här siffrorna till huset kostar nästan ingenting. Biltema, ett magnetfäste för att hålla ihop plåtar. Ska ha när jag ska försöka öva mig på att svetsa. Ja, ni såg ju hur det såg ut innan. Jag kan behöva mycket. Inomhusprojektet. Målarfärg, Hornbach. Billigast möjliga. Har vi något mer på det projektet? Gå till förhand. Kopplingsdosa, eluttag. Även den här lilla skönheten. Jag tänkte faktiskt sätta upp den här i garaget. En sån här som passar precis under väggen eller under taket. Under väggen. Och vad bra ni ser när jag visar där. En sån här som passar precis under så här. Lätt att komma i. Tanken. Ta loss här. Tanken mellan rackan. Att jag vill ha den här där jag har min arbetsbänk. Eller min databänk eller vad man ska kalla det för. Sätta upp den här mot väggen. Puff. Får vi ström. Mer i påsen. Men det här såg ni kanske också förut. Lite mer bromsrengöring. Brake clean säger man. Fett till bromsok. Reklam Hornbach. Sätta cykelsadeln. Och så den här luftaren som jag köpte. Våren börjar närma sig. Det är dags att få den på motorcykeln. Få lufta bromsarna. Kolla så att bromsskivorna och bromsoken är okej. Okay. Det här vet jag inte om jag har visat. Ett Kina-paket. Innehåller den här så man kan koppla upp Volvon och få ut fel koda. DICE tror jag den heter. Det ska bli kul att se. Och så har vi ett litet gör det med RV-paket också. Han hade ju 15% på allting för någon vecka sedan. Tygimpregnering. Inte provat den. Gissa på att det kan bli rätt schysst att ha i baksätet hunden sitter. Ett lackskydd. Ska också bli kul att prova. Inte en aning. En till tvättkudda. De här är riktigt bra. Och så fick jag två sådana här till att spraya på mig. Ja. Jo, den här. En rollerstand. Och ska jag vara helt ärlig. Den här är jag bara ute efter en sak på. Nu ska jag se om vi kan få in en bra bild på det. Det är själva den här rullen. Rullen som är på. Den. Egentligen skulle jag bara vilja få tag på en sån. Jag hittade på, jag tror det var heter det AJ Product, de som säljer kontorsmöbler och allt möjligt. Men bara rullen var ju dyrare än hela stället. Det här kommer jag på ett projekt. Men först måste jag lära mig svetsa. Ja, den där jävla svetsningen. Ni förstår. Det
Det där var nog allt vad jag hade att öppna. Här kommer vi faktiskt på en liten sak till. Våren kommer ju med stormsteg, även i Herrljunga. Och det sista som hände förra året, det var att hjulet på skottkärran gick sönder. Och den här helgen, då hade de ju faktiskt erbjudande på hjula på skottkärrar. 149 kronor. Och grymma färger att välja på. Kolla vilken jag valde. En grön. Jag måste ju säga, det är precis samma spygröna Kawasaki-färg nästan. Som jag hade på min första bil, en Opel Kadett. I den här gröna, otroligt härliga färgen. Till och med fälgen har fått samma gröna och handtagen. Då ska vi se om vi kan skruva ihop den också. En stycken skottkärra redo för vårbruket. Kommer tillbaka med och visar hur den här cirkelsågen fungerar. Nu ska vi skruva lite motorcykeln kanske. Börja lossa bromsoket bak. Men vi har slutat den här lilla hålen, eller vad man ska kalla det för, med paketöppning. Och så syns vi snart igen i en annan video. Ha det gott där ute. Hej med er.